Hej allihopa, det här är Alvin Myers. Nu har du chansen att vinna en dag med mig i studion och se hur jag skapar min musik. Du kommer även få coola t-shirtar och snygga högtalare från Somewhere. Frågan lyder som så här: vad heter sångaren i min senaste release, There For You? För mer information om tävlingen, gå in på mtv.se/albinmyers.